Eva du meddelade idag på Facebook att ni kommer att samtala med Sverigedemokraterna. I två månader ungefär hade ni pratat om det här i både partistyrelse och i riksdagsgrupp. Vad var det svåraste med att fatta det här beslutet? Ja, för det första så vill jag börja med att berätta vad, vad beslutet innebär. Vi har ju alltså fått ett helt nytt parlamentariskt läge sedan Centerpartiet och Liberalerna valde att lämna alliansen och bli stödpartier och ha på sikt ett fullskaligt budgetsamarbete med Socialdemokraterna och Miljöpartiet. Och till följd av det så har vi då haft en intern diskussion om, hos oss. Hur ska vi nu förhålla oss till det här nya läget? Hur ska vi kunna få igenom vår politik? Och det är klart att då har en av eh, frågetecknen varit, varit just eh, ja, besked som vi har gett tidigare till väljarna. Men där jag tror att många väljare upplever att vårt, vårt stora löfte har ju handlat om att få genomslag för den, den politik som vi tror att Sverige behöver. Och Vi tror att det kommer att innebära att man måste vara beredd att samtala även med partier som man ideologiskt står långt ifrån som till exempel då Vänsterpartiet men också då Sverigedemokraterna. Det var onödigt att i valrörelsen var så väldigt tydliga med att ni absolut aldrig kommer att samtala med SD. Kunde ni kanske ha sagt att, kanske, någon gång om det behövs? Nej, men det här har ju sin, sin grund i att vi hade en, en väldigt tajt och nära allians och har haft det i 15 år. Det är ju så som vi har haft de, de bästa chanserna att få igenom vår politik hittills i, i, svensk, eh, i, i Sverige. Men nu har ju det helt ändrats i och med januariavtalet. Ja, och då har vi varit tvungna att, att ha en ny diskussion och se om vi var beredda att ompröva någonting. Och det har vi också varit beredda att göra. Annie Lööf på Facebook att det här var ett historiskt misstag av er. Vad, vad, vad säger du om det? Jag tycker att svensk politik har kretsat alldeles för mycket runt ett positionerande runt Sverigedemokraterna och där man har tillåtit sig själv att drivas mer av viljan att vara emot SD och framstå som att man är så långt ifrån dem som möjligt snarare än viljan att få igenom sin politik. Och det där landar fel, tror jag, på lång sikt. Och bara för att ta ett konkret exempel, vi hade nu en situation i socialförsäkringsutskottet där vi drev på för att få en granskning av migrations Jordbruksverkets hantering av konvertiter. Där fick vi nu till slut stöd ifrån både Vänsterpartiet och Sverigedemokraterna. Och jag har svårt att säga till mina väljare att det där var fel att få ett större stöd för, för vår politik. Även om det då var ett stöd som kom från partier som vi annars då, står långt ifrån i många frågor. Och nu fick ju det dessutom effekten att det satte tryck på regeringen som nu kommer att göra precis det vi kristdemokrater har drivit. Det det tycker jag ju i grunden är bra, att vi får igenom vår politik utifrån våra värderingar. Ja, precis. Som du skriver i ditt Facebookinlägg och som andra påtalat tidigare så sker det redan ett sorts samarbete i utskotten, eller en viss förhandling i alla fall. Mm. Eh, vad är skillnaden nu? Ja, men det här innebär ju att, att det kan vara rakt och direkt. Och vi, har ju, vi har ju i vissa fall dessutom förlorat voteringar eh, som jag tror att det hade varit möjligt för oss att få större genomslag för eller till och med vinna i kammaren och utskott för att vi inte har kunnat samtala med alla partier. Eh, och för oss är det, liksom, det, är en, det, är en, det är en tydlig trappa här där vi har ett nära samarbete med Moderaterna, vill ha ett nära samarbete igen med Liberalerna och Centerpartiet men då måste de bestämma sig för att de inte vill budgetförhandla med Socialdemokraterna. Och sen är vi beredda att behandla alla övriga partier i riksdagen på samma sätt och, och samtala med dem i enskilda sakpolitiska frågor. Hoppas du kan få med dig Moderaterna och Kristdemokraterna på det här spåret? Jag tycker ju att detta är en, är en bra linje såklart. Annars hade jag inte redogjort för den. Men, men Moderaterna fattar sina beslut och Kristdemokraterna fattar sina. Så att de, de får, får redogöra för hur de tänker. Vad tänker du att du ska kunna få igenom rent konkret det här? För ni och SD är tillsammans inte jättestora och om Moderaterna i Fria röstar som era, men om ni just ska sätta er och samtala. Ja, som sagt Vi hade ju en situation i socialförsäkringsutskottet där det lite oväntat då fick stöd både från SD och, och V. Och det var ju svårt att förutspå eh, innan. Eh, och det finns ytterligare frågor som vi ser kommer att komma upp under våren där det finns en chans att få majoritet. Eh, och då, då ska vi inte rygga undan ifrån det. Sen är det ju så att man kan ju också vinna eh, och få igenom sin politik även om det inte blir över 50 eh, tack vare att man är tillräckligt många och där de andra partierna lägger helt olika för Förslag. Men då finns det ett större, större stöd då för ett enskilt förslag och det kan ju också vara ett sätt, sätt att få igenom politiken. Hur skulle du beskriva SD som parti? Ja, jag tror att de, är, de och statsvetare är bättre på att göra den, den fullskaliga beskrivningen av dem. Vi är ett kristdemokratiskt parti som har en helt annan ingång till, till politiken. Eh, bildades efter andra världskriget eh, som en, en motkraft till nazismen och eh, kommunismen som på många sätt gjorde, gjorde skillnad på människor. Eh, och det är det som är, är våra grundläggande rötter där människovärdet och människan framför systemet har blivit en väldigt stark bärande, eh, bärande drivkraft och där Sverigedemokraterna är ett mer nationalistiskt parti och som många gånger om man tittar på hur de röstade under, eh, under förra mandatperioden eh, röstade betydligt oftare med då, eh, de röda och Socialdemokraterna än vad de gjorde med, med Alliansen. Så de blandar och ger men de har ett, ett väldigt mörkt eh, förflutet med, med tydliga rasistiska rötter. Jan Björklund sa att ett borgerligt samarbete framöver nu på allvarligt är hotat minst sagt med tanke på att då ni har gått ut med det här beskedet. Du hoppas på att ni kanske ska få tillbaka ett samarbete igen på något sätt. Hur tror du att det här påverkar? Ja, det, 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 det främsta som påverkar möjligheterna för att bilda en borgerlig regering igen i Sverige det har ju att göra med hur C och L agerar och om de vill fortsätta stötta en socialdemokratisk statsminister och om de vill fortsätta budgetförhandla med en, en socialdemokratisk statsminister eller, eller söka en annan väg framåt. Men jag tror att det är svårt att, att få till en ny borgerlig regering i Sverige om man hela tiden ska förhålla sig till då framförallt SD och stirra sig blindt på det. Borgerliga partier behöver växa, behöver få ett större förtroende från väljarna. Och Det tror jag att man får om man fokuserar på de problem som väljarna möter och har lösningar på dem. Det har vi. Och Jag kommer inte att rygga undan ifrån att få igenom lösningar för, för äldreboendekrisen, för, för Sveriges äldre, eh, bara för att det, det skulle kräva stöd från SD eller V. Det, det tycker jag är fel förhållningssätt. Jag vet, vilka frågor framöver tror du att ni kommer kunna liksom, lyckas med SD? Alltså det är för tidigt att säga vilka frågor och med vilka partier som, som vi kommer att kunna få ett större stöd. Men vårt huvudfokus, det har ju att göra. Eh, det handlar ju om att få ordning på svensk välfärd. Se till att människor kan lita på att, att sjukvården fungerar. Äldreomsorgen, tryggheten. Och tittar man specifikt på sjukvården så är det ju nu alltså över 100, ungefär 100, person, 100 000 personer som har väntat olagligt länge på att få den den vård de behöver. Det är en värre situation idag än för ett år sedan. Det kommer inte lösas med mindre än att partier i Sveriges riksdag pratar med varandra. Har du varit i kontakt med Jimmie i samband med det här beskedet? Nej, jag har inte, inte varit det personligen. Men, men Sverigedemokraterna vet om vårt besked och jag meddelade de andra borgerliga partierna och Moderaterna har ju varit medvetna om att den här diskussionen har funnits i vårt parti under några veckors tid. Och vad, vi pratade om det tidigare, men hur Kristersson reagerade på det. Vad var det första han sa till dig när du berättade det här? Det Ulf Kristersson får själv redogöra för hur han, hur han tänker och, och, och tycker om, om den här situationen. Men, men jag redogör för, för vårt ställningstagande. Har ni varit eniga i både partistyrelse och i riksdagsgruppen hur har det riksdagsgrupp? Ja, formellt sett så är det ju partistyrelsen som tar eh, beslutet men riksdagsgruppen har ju självklart ju diskuterat det här och det har ju diskuterats i olika omgångar på olika sätt. Det finns ett väldigt gediget stöd i riksdagsgruppen. Jag vet ju vad de tycker. Eh, och när partistyrelsen tog sitt beslut så var det en väldigt bred majoritet. Och vad blir nästa steg nu? Kommer du bjuda in i Åkesson på något möte eller hur, hur tänker du? Men nu är det ju som sagt politiken och var, var vi kan göra skillnad som är det som kommer att stå i, i fokus. Att jag kommer inte ha kafferep för, för kaffedrickandets skull utan i utskotten när frågor kommer upp så kommer våra ledamöter avgöra om det, om det krävs ytterligare politiska samtal för att se om man kan få, få stöd för den linje som vi driver. Och Så kommer vi få ta det fråga för fråga. Men om Jimmie Åkesson bjuder in dig på kafferep och säger att ja, men du, jag har sju frågor som vi skulle kunna backa på om vi kan få igenom det här, skulle du ta det mötet då? Vi får se, det beror på, på vilka frågor som, som dyker upp. Men det här innebär att vi är beredda att, att samtala med andra i, i frågor som är, är viktiga för oss, absolut.